my baby, just 3 weeks to go. The rain is falling wildly, but the moon is still aglow. And tomorrow there'll be sunshine, and the garden will be green. We'll lay a bed of lilies for you to dream. Finally, the day for the big trip had arrived, and because of Corona and the closed borders and everything, we decided to go as far up north as we could, following the Trans-Euro Trail. Since we previously did section 1 and 2 of the TET, we decided to go straight for the section 3, starting in Charlottenberg. Still making a little detour because of the crappy weather at the time. Ja, just det. Ja, lite blöt fartygsplåt är ju aldrig fel. The road from the town Ed up to Nössemark along the lake is famous for its 300 curves. So that's the route we took, and it ends with a ferry over the lake, and then it continues to Charlottenberg from there. Får vi det? We had only one appointment on this journey, and that was to get Seymour's Black Tenere 700 to the Yamaha Center in Östersund, with approximately 1,000 kilometers on the odometer 2 days later. So that was one goal, and we would also meet up Tony there because we got a 2-day head start over him. Once we got to Charlottenberg, we had spotted a small cabin that we would stay overnight in. So that meant we got about 50 kilometers on the Trans-Euro Trail before we could set camp. There is the TET. Så. If you're curious about the northern sections of Trans-Euro Trail in Sweden, the ambition of this series of videos is to show you the different difficulty levels and surfaces and conditions that you may encounter, so that you can get a sneak peek of what it's like. Här ska vi vänta. Vi tar höger. Jätteflotta! Yes. Typ som vi fick den finare vägen. Ha? Nu börjar det likna någon här. Nu kan den bli bra igen. Vi får gå tillbaka och tippa. För här uppe bland träden typ ska det ligga en raststuga. Okej, vad alltså? Typ. Där ser jag något. Där nere till vänster. Ja, det har du något att göra. 2 sängar och tillplats. Och ledigt var det. Ner ja. Kommer vi upp imorgon då?
mysigt. Skål då, Stefan. Skål. Välkomna till stugan. Hur gör du nu, Stefan? Så ja. Men det var satan, det är tjockt i luften. Ja, det låter också. De här knotten. Alltså du har krupit ner i den. Ja. Var är han? Det är så. Men himla fin liten stuga. Barnet och sover. Så här har du nog snarkat hela natten. God morgon. Vart går på vägen då? Han går upp höger här sen. Ja, det hoppas jag. Ja. Eller vad? Oj, oj, oj. Oj jävlar. Här sitter jag nu. Vad gör du i gräset? Nej, jag vet inte, det var så vackert här så. So on the second day we set off to cover the third and a bit of the fourth section of Tet. These are really my favorite sections of the Tet because there's so many different types of terrain and roads, and this was going to be a long and very eventful day. Jag ska bara stanna här och sätta på min offroad. Så jag får lite... Nu när det går ner för. Oj, fan, jag hade fått hela jävla... Sätt mig på sätet nästa gång. Ja, det är gött att det har regnat lite faktiskt, för här har vi sand. Oj, jävlar. Rikningen vet jag alltid om. Alltså, det är bara att åka då. Det, ja, jo men det ser rätt ut. Jag vill inte åka ner här av misstag. Det finns ingenstans att åka. Ja. Men gräset är ju jävligt lurigt alltså. Ja, det är blött som helst. Ja, det är ju det. Det är lite småligt här också. Och lite lärigt. They say the Eskimos has 1,000 words for different kinds of snow.
On this trip, we discovered at least 2,000 different kinds of gravel. Långt ner i Sänar. Det är det skit. Grus. Och där blir det väg. Åh jävlar, det var djupt. Antingen eller. Ja. Jag filmar lite. Yes. Ja. Rocky Mountain. Ja. Lite gnarlighet. Jag hoppas att det inte blir Brokeback Mountain. This is the Tet in Härjedalen. Wow, wow. Oh, ruts. Lycka till med dem. Det är ju helt löst. Jävlar. Här är lite folk som har kört i alla fall ett par single track vehicles. Men jävlar. Kommer mer. Ja. Wow! Det var så jävla kanon, du måste göra det. Ställ. Oh, igen. Gör ni? Kommer en bro. Okej. En hel bro. Ja. Det är inte för långt till höger bara. Nej.
sidan efter bron. So we started off by this lake in the morning and we covered a lot of track during the day with Östersund in our sights. When we got too hot and warm, it was time for Lillhärdal, where we could rinse the dust off. Helvete vad stenar. Ja, fy fan. Jävligt. Och så små toppar verkligen såna här som... Ja, gör massa jävla Ja, grejer. visst. Jag slängde för fan. Bromsa här och bara... So just before Lillhärdal, there is the famous broken bridge. There is a way around it. If you want to go by road, you can make a 4-kilometer detour. But if you're a little bit more adventurous and have good tires, you can cross the water on the left side. Det är ju inte alls djupt. Rått där. Här kommer han. Vildmarksbajsaren. Nu kan vi korsa älven. Yes. Vänta lite, backa. Ja, jag knuffar också. Oj, det börjar bra. Nu ska vi se så jag navigerar barkobbar och skär här. Ja. Ett, två, tre. Och så. Vi får nog båda nu, se vad du. Sprayar jag dig? Okej, jag står upp. Kör det. Oh, fuck. Yes, det gick bra. Yes. Hej och välkommen. Grejat det med de här däcken då. Nej, de här däcken behövdes fan mig. Ja, det gjorde de. Då så. Strapatsen är... Ja. Åh, gött. Slipper de jävla flugorna. Ja, då får vi lite fläkt. Ja, gött. Flyger vi över skiten. Fan också. Ja, med mig gick det bra. Men hojen gick sönder. Jo. Seymour's Black Tenere slid off the road and into a tree. The impact punched a hole in the key box and damaged the ECU, so the motorcycle could not be started at all. We towed the bike to a rendezvous point with the road assistance.
Den är ju bokad faktiskt på väg. Vi var på väg till Östersunds Yamaha där. Jaha, okej. Jag har en tid där klockan 1 imorgon för en vanlig service. Ja, just det. Men om vi kan komma dit är ju det. Ja, men vi blåser dit då. Men ni andra kan köra. Jajamän. Ja. We still had about 200 kilometers left to go until Östersund, where the service for tomorrow was booked. The road assistants agreed to drive us all the way to Östersund, and we could check into a hotel and give the Yamaha Center in Östersund a little more to do than just the 1,000 kilometer service. When we dried our boots that evening at the hotel next to Yamaha Center, we didn't know if Seymour and the Tenere could continue the next day or if he had to go home, but the answer would be there in the morning. So this morning, while I was still drying my boots, Seymour was on the Yamaha Center trying to get the verdict of his Tenere. Tony was arriving later this evening, so we had to move to a new, larger place to accommodate all the four of us. Packing up again. Så. Kalsongerna är torra. Det luktar gott. Vad sa du? Ja. Yamaha Center. Östersund. Välkommen. Ja då. Nu kommer han. Tjena! Tjena! Kolla! Nu är han här. Har det gått bra? Va? Har det gått bra? Ja, det har gått jättebra. Ja, det förstår jag du var tidigare. Det var jävla fint där borta. Det är det. Jävla snyggt. Det var några av de här fina älvar som var att man tänkte att vi fotas. Så den är för att kunna av med 2 timmar. Det är den. Väg. Istället för att köra över vatten. So, what about the broken Tenere? The Yamaha Center said they could have it up and running again within 5 days, including the weekend. And the insurance company gave us 2 options: stay and wait for the Tenere or accept the other option. We went for the other option. Här kommer servicebilen. Ja, det är ju kanon. Det är ju helt perfekt. So while the insurance company couldn't get a suitable bike for us within the time frame, we requested a 4-wheel drive vehicle, and that they got for us. Normal Sweden. Då fick vi en Volvo V60 Cross Country Service Vehicle. Varför åka hem när man kan fixa en bil och dra upp till Kiruna i alla fall? Kom man med här på TV? Free bike. Väntar vi bara på servicebilen. Det är inga svettpärlor i pannan på dig? Nej, inte direkt. Ja jävlar. Det är automatisk styrning på fanskapet. Ja det är det. Fy fan vad otäckt. So of course we dumped all the luggage in the service car and went with light bikes on the Tet. When it was possible, Seymour went after us with the car on the Tet, and sometimes he took a different route and met up with us at a predetermined location, often with a car full of beer already. It felt like this was as close as I would get to a Touratech event. Här står han. Det är målgång. Woohoo!
Borgvattnet. Jag tror att toppriser och sånt är nog inget märkvärdigt där uppe. Nej, det är det Men det inte. finns ju bara vatten överallt. Vägbom! Vägebom. Ja, det gjorde det. Jag har nog kört ganska så lika. Ja. Men det går bra. Vi följer Follow the Service Vehicle. Strömsund. Ja, men det var lite störigt. Plocka väg där. Utom när det kikar där nere då. Det är skiten här igen, det är klart det. Nej, fy fan. Jävla Robert. Va? Oj jävlar, tvåa gick inte bra. Ja, men vad fan. Det var Ja. Jag hade varit imponerad om Simon hade varit med här nu. och kommit efter oss och varvat där. Fan, kör någon gång då. Blinka för uppkörning. Ja. Oj. Såg du en björn eller? Nej, jag kom och skriva knappen. Du kunde inte blinka. Fan vad mysigt. Men det är ju snart vanlig jävla väg igen, ska jag säga. Ja. Här får man ducka också. Här kommer ju fan... Det är tvära kast här för att nu är det fan med Europaväg. Further up north, starting section 4, I would say the difficulty level of the TET is pretty simple. You see a lot of these miles and miles long roads with a little bend at the end and then another few miles. I can also recommend being the map reader up front, because if you're not, this is what it looks like. Det är inte som är rena, det är Robert. Nu finns fan inte dammkor på. Va? Ja. When the tracks are less difficult, you can look up and actually see the beautiful landscape of northern Sweden. Ja, då rullar vi in i Åsele. Jo. Ska vi hitta våran servicebil? Our daily average was about 370 kilometers, and we left Östersund and up to Strömsund for lunch, and then we ended up in Åsele and Åsele camping. You are the summer, we were the tide, the clearest of azure, bright as your eyes, golden skin sundress, you were the skies, and I see the color I've known all my life. We are timeless, we are timeless. Waves washing over the sand on my feet. Time is an ocean and I'm lost at sea. Tomorrow won't find us, but I still believe. Searching for you is looking for me. We are timeless. We are timeless. We are timeless.
Men det blir bra. Vi lunkar på. Sen har vi ingen aning om vad det är för snabba vägar eller om det är skröt i bangbart. Bra. Ha en god tur. Jajamän. So this morning we left Åsele and continued on the Trans-European Trail up to Lycksele. Ja, lite skönt morgontempo så här på lite lagom vägar. Det är lite fint ändå. Ja, det var ju jättetrevligt. Ja. Oj, akta huvudet här. And the TET kept serving us easy enough gravel roads, so even the service car could join us. På vägen upp till Tjejdaholm. Ja, event drar ju sig på 2 sekunder. Eller också kanske det kommer fram med skills då som man inte trodde man hade. Ja, förmodligen så händer det mer grejer än förmodligen va. And after a few hours of riding on the TET, we ended up in Lycksele centrum. Men de har någon Lycksele. En americano direkt? Ja, tack. Yes. Det är sen 2013 jag hade den. Första i Sverige var det. Ja. Eller speciellt i Stockholm köpte 4 år sedan. Efter? Nej. Det här är en geisha. Jag tog in det. Det är en geisha. Har du luktat den? Oj. Om du luktar det, banan, mango. Det är gröna innan du rostar. Nej, jag vet. Nej, det var förut. from Lycksele, we spent the day on TET, continuing until the evening to Arvidsjaur. Arvidsjaur. Som bommen bara. Ja, men vi kollar, det ser ju väldigt tomt ut här. Ja. Nu glider vi runt i servicebilen och Ja. kolla in på stationerna här i byn. Jo. Ja. Okay, so it was decision time. As we were in Arvidsjaur, we had our mind set on Kiruna and Abisko up here, but since the Norwegian border was closed, there was no other way to continue than to go back the same way that we came from. So, and also in Östersund we had a few days until Seymour's bike was ready. So
We opted to quit the TET in Arvidsjaur and instead head northwest to Arjeplog, closer to the mountains and the scenic parts, and then go down to Sorsele and pick up some other interesting things along the way, like the wilderness roads and such. So, northwest it was. Servicebilen packad. På stranden utanför. Jag var Arjeplog. Så fint så. Tre elhjulsdrivna och en fyrhjulsdriven. Brus igen då. Och jag åker sist. Så nu ska vi filma Sorseles finare delar här med allt vatten och... Här blir det en tätt väg. Ja, då kör vi på den. Ja, men den funkar ju för Seymour också. Ja, det gör det. Hur var det här nu med röken, ja? Ja, just det. Tycker du jag ser dammig ut? You damn damm. Nu! Helmina. Då har vi hamnat på en camping igen. Det här är Executive Adventures. Det är trevligt det med. In i storstugan. Och så när allt förändrats, när tiden inte längre finns, så ser jag oss tillsammans. Jodå! Och en resa slut är enda som finns. Stad i ljus, i
gör det? Ja men så, han är grym, han är grym. Och det är första gången jag träffade den här killen. Oj, oj, oj. Ta en tumme. Nej, Lukas. All I'm gonna do when I get home. Oh, if you're gonna stay when I get home. Very good. If you're gonna have heart, if you're gonna cry, what I'm gonna do when I get home. I can't tell you, baby, when I get home. If you gonna stay when I get home. If you hard and bright, I can't be tonight. What I'm gonna do when I get home. So from Vilhelmina we took the scenic Vildmarksvägen, and it was time for the second crash of this journey. So while I was filming this beautiful river, I didn't realize that I was in sports mode, and when panning, going sideways with the drone, it really picks up speed fast and it's hard to stop. So bam, you end up in the trees, and I almost saved it here, but when flying away, okay, so now I dropped it and it's on the other side of the river. Luckily I could cross the bridge and go search for it, but I didn't find it, even though I could see it on the GPS. But suddenly I noticed in the camera that the shadows from the video camera suddenly started moving as I passed next to a bush. So I was really lucky there. I could just pick it up and continue filming. Gummibåt. So that morning we woke in Strömsund and we noticed that we had different weather. There's no bad weather for an adventure rider, only different. Sån gör vi då. Då testar vi på lite Trans-Sweden Trail. Our main goal was of course to be in Östersund the same evening so that we could pick up Seymour's bike the next day. And so we made our way there, but unlike other ways of traveling, we tried to find some slower ways and detours on our way there.
Just recently I had found a new project on Facebook called the Trans-Sweden Trail, which is of course inspired by the Trans-Euro Trail. It's not just a route through Sweden, but around all of Sweden. But since the project is just starting and the maps are made on a computer without scouting, the community contributes by actually going on those routes and see if it's legal or possible and reporting back to tweak the route to make the perfect Trans-Sweden Trail. And since both the weather was perfect and we had the time, we picked a part of Trans-Sweden Trail and we rode it and reported back where it was working and where it was not. And in the evening we made Östersund and found the warmest garage in Sweden, which was perfect to dry all our stuff after a rainy day. Idag får Seymour sin motorcykel igen. Vi packar hojarna igen. Och så ska vi dra över fjället på Funäsdalen där bortåt, eller mot Funäsdalen över Flatruen tror jag det heter. Kan det vara så? Det blir fint. Nu åker vi hämtar. So that day we made a small base camp at Yamaha Center in Östersund where we could repack our bags and prepare for the journey with 4 people in the pack. Jag ska göra en båge här som sitter i de här som gör att den inte kan slå sönder botten i alla fall. Ja, precis. Vad får du upp den här i då? Jag har faktiskt köpt den några veckor sedan och jag har bara metat på den hittills och inte testat den. Nej. Kör lite runt på gården bara. Just det. Äntligen, Seymour. On the road again. And finally, all the 4 of us could hit the road again on our bikes. We only had a few hours left that day and the weather was getting even more adventurous. So we decided to make this leg a little shorter so that we could start tomorrow with better weather where we would go the scenic route over Flatruet and Mittådalen. Vi är 4 stycken. Ja, men det går jättebra. Ja, vad bra. Jag åkte precis ifrån vandrarhemmet, men det är inga bekymmer. Du får en dörrkod av mig så kan ni checka in så länge. Ja, jättebra. Jag tänker... Det är dags idag att åka vidare. Det blir en långkörare idag från Ljungdalen över Flatruet till Funäsdalen och så mycket grus och skog som vi kan hitta, förhoppningsvis till Mora. Så ikväll blir det Mora. We didn't really get to Mora, but who cares about the destination? It's the way there that matters. We set off for a long day going over the mountains and try a little more Trans-Sweden Trail until we ended up in the dance band Mecca, Malung.
övernatta. Det kan man övernatta. Granris. Vad fan är det? Och eldstad i mitten. Fan, alltid när jag tar på mig den här tröjan så får jag en liten whiff av makrill. We were actually so close to home now that we could make the journey back home in just one day. But we decided to stretch it to make just one more night. And so we headed for Kungshamn and Sotenäs camping, where Seymour knew the owner and arranged for us the most suitable accommodation. So on our way we decided to scout some more parts of the Trans-Sweden Trail. Men där är det blå himmel, men där vi ska, där ser det tyngre ut. Oops. Nej, det här ser inte så... Fast det är inte så långt ifrån, man kan ju gå och kolla. Nej. Det var lasta upp här då. The hardest part is to continue the adventure and not feel like you're just going home when you get back to the neighborhood that you know a little bit better. We planned this trip half a year ago, and the plan was to go to the Alps and Carpathians and find the gravel roads there. But because of Corona, we just said, let's just go as far up north as we can and see what happens. Sista natten. The Lover's Nest. And things did happen. Not always positive, but that's part of the adventure, isn't it? It's like the old Swedish saying, det är inte hur du har det, utan hur du tar det. Which means, it's not what you get, it's what you make of it. There was one song that stuck to our head and we couldn't stop singing it for the major part of the journey south back home again. It really sums up your thoughts when you're coming down from the adventure mindset and you start to recognize the surroundings of your neighborhood again. Thank you so much for watching this series, and there's more to come, and here's that song again. What I'm gonna do when I get